Harry Potter bor hos sin hemska fosterfamilj, men får en dag ett brev som ska förändra hans liv. Han ska få börja på Hogwarts skola för häxkonster och trolldom. På väg dit träffar han Hermione Granger och Ron Weasley som blir hans bästa vänner. Harry blir uttagen att delta för Hogwarts räkning i en turnering mot magiska skolor, den magiska trekampen. När Harry Potter och Cedric Diggory, en annan tävlande från Hogwarts, var på sista grenen, så istället för att åka genom portalen tillbaka till start så kom de till en övergiven kyrkogård. Och där väntade den onde Voldemort. Det uppstod en kamp och Cedric dog. Harry Potter överlevde. 19 år senare har Harry Potter gift sig med Ginny och de har fått 3 barn. James, Albus och Lily. Det är Albus första år på Hogwarts. Pappa, hon tjatar om det hela tiden. James, lägg av. Men pappa, jag sa ju bara att han kanske använder Slytherin. Det kanske han gör. Det är väl inget fel med det. Ni skriver väl? Varenda dag om det. Men inte varenda dag. James sätter de flesta på brev sådär en gång i månaden. Jag vill inte. Vi skrev till din mor 3 gånger i veckan förra året. Va? James! Kan vi inte prata oss? Allt du behöver göra är gå rakt emot väggen mellan promenad och team. Åh, det här är så spännande. Stanna inte. Och var inte rädd för att krascha in i spärret. Det är väldigt viktigt. Om man är nervös så är det bäst att ta fart och springa rakt in i den. Jag är beredd. Här är den. Wow. Här är 9:15. Pappa, pappa, vart är de? Jag vet inte. Är det här? Var är de? Lili! Gick det bra? Får er att parkera? Det var jag som gjorde det. Hermione trodde inte jag skulle ta mig på körkort. Alltså magisk körkort. Jag trodde jag skulle utmana henne med konfundens besvärelse på trafikens problem. Nej, det trodde jag faktiskt inte. Jag har fullt förtroende för dig att jag är fullkomligt övertygad om att du klarade det ut extra hjälp. Men jag är faktiskt övertygad om att pappa faktiskt kastade en konfundens besvärelse på trafikens aj då. Pappa, tänk om jag hamnar i Slytherin. Vad skulle det vara för fel med det? Slytherin är ormen som svart på magins eleven. Inget eleven för modiga trollkarlar. Om det betyder mycket för dig, just för dig, kommer sorteringshatten att ta hänsyn till dina känslor. Är det sant? Det gjorde den för min del. Hogwarts kommer att forma dig alldeles. Det finns ingenting att vara rädd för. Med undantag för festivalerna. Lyssna på din lärare. Lyssna inte på Jake. Kom ihåg att ha trevligt. Och Rose, glöm inte hälsa Neville och ge honom en kram för mig. Mamma, jag kan inte ge läraren en kram. Så nu får vi skynda ut. Hej då! Ha det så bra, Rose! Hej då! Åh, hej! Är ni här tog igen? Det är vi. Ja, det är bara jag här. Bra, skulle jag och min kompis kunna komma in? Vänta, Albus. Detta är Albus. Jag är Albus, jag är Scorpius och det måste vara Rose. Hej Rose, vill du ha några av mina surrande smaskbit? Det tackar jag, just efter frukost. Jag har några chokochockar, pepparbusar och kakar. Geléstilar också. Det var mammas idé, hon brukar sjunga. Karameller är bra om man vänner vill ha... typ. Jag kan ta några. Rose, varför slår du mig? Jag tror att du slår dig på grund av mig. Så jag vet vilka ni är, så jag tror att det var rättvist om du får reda på mig jag är. Du är Albus Potter och hon är Rose Granger Weasley och ni är kusiner. Jag är Scorpius Malfoy. Mina föräldrar är Azorius och Draco Malfoy. Våra föräldrar är inte direkt vänner. Det är det minsta man kan säga. Dina föräldrar var dödsätare. Min pappa var det, inte min mamma. Jag vet vad det går för rykte, det är lögn. Vad för rykte? Bara att mina föräldrar inte kunde få barn, men de ville så himla gärna att människosläkten inte skulle dö ut, så de använde tidvändare för att skicka tillbaka min mamma. Vad? Ryktet säger att han är Voldemorts son.
Men det är nog säkert bara strömprat. Titta, du har näsan eller? Ja, och det är faktiskt precis som min pappa. Så jag har hans näsa, hår och namn. Nej, fast det kanske inte är en bra grej. Vi har sådana där far- och son-problem. Men ärligt, jag skulle mycket hellre vara en Malfoy än mörkrets herre så. Okej, Albus. Men då borde du kanske gå nu. Nej, bro. Jag sitter ganska bra här. Okej. Tack för att du stannade. Nej, jag stannade inte för din skull, utan för ditt godis. Jag har gjort det här jobbet i hundratals år. På varje elevhuvud jag suttit ett tag. Jag samlar på hög de tankar som fram till mig når. Till den berömda sorteringshatten. Det är jag. Sorterat högt har jag gjort och lågt lika så. Jag har utfört mitt jobb i solsken och regn. Sätt mig på gässan och strax får du reda på i vilket elevhem du finner ditt häng. Vi börjar med Rose Granger Weasley! Gryffindor! Scorpius Malfoy! Tack så mycket. Pappa, kan du stå en liten bit i frågan? Andraårselever vill inte synas tillsammans med sin pappa. Är det så det är? Nej, det är bara att du är du. Och jag är jag. Det är folk som tittar. De tittar på mig, inte på dig. De tittar på Harry Potter och hans misslyckade son. Vad menar du? De tittar på Harry Potter och hans Slytherins son. Alla... Jag heter Albus, inte där, okej? Okay? Vi ses till jul, pappa. Jag förstår. Det gör jag verkligen. Men jag har just kommit hem och jag har försökt att få ett möte på ministeriet. De säger, åh, Mr. Diggory, vi har en tid åt er. Om låt oss se. 2 månader. Jag väntar, tålmodigt. Och komma till mitt hus så sent på kvällen när mina barn just håller på att göra sig i ordning för sitt 9 år på Hogwarts. Det är inte rätt. Det går 2 månader, sen säger de, Mr. Diggory, vi är förfärligt ledsna, men Mr. Potter har blivit vägrad på ett brådskande ärende. Vi måste ändra på saker och ting. Är du disponibel för ett möte om, låt oss se, 2 månader. Sen händer samma sak om och om igen. Du stänger mig ute. Det är naturligtvis inte. Vi var ett så skick för avdelningen, för upprätthållandet av magiskt jag, så är jag ansvarig för en massa saker. Vad menar du? Cedric, min son, du kommer ihåg honom, eller hur? Ja, jag minns din son. Förlusten av honom. Voldemort ville ha dig. Du sa det själv till mig. Orden han sa var döda. Den andre. Min son var bara en reserv. Mr. Diggory, som du vet så komplicerar jag med anställningen att skapa ett minnesmärke. Ett minnesmärke? Jag är inte intresserad av minnesmärke. Inte nu längre. Jag är en gammal man. En gammal döende man. Och jag är här för att be er, bönfalla er att skaffa honom tillbaka. Skaffa honom tillbaka? Amos, det är inte möjligt. Ministeriet har en tidvändare, eller hur? Alla tidvändare är förstörda. Fast jag har hört ett rykte om att en illegal tidvändare beslagtagits och behållits av ministeriet. Låt mig använda den och åka tillbaka i tiden, förhindra det som händer. Låt mig få tillbaka min son. Leka med tiden, Amos. Du vet att vi inte kan göra det. Hur många har inte dött för pojken som överlevde? Låt mig rädda en av dem. Vad ni har hört så är det falskt. Tidvändaren finns inte. Hej! Oj, förlåt, var inte meningen att skrämmas. Jag brukar själv vara en flitig trapplyssnare. Vem är du? Det här är mitt hus. Jag är tjuv, förstår du väl. Jag var på väg att stjäla allting du äger. Hit är mitt trollstav, ditt guld och denna förklaringen. Antingen det eller så är jag delfin i Diggory. Jag ser efter Amos. Ja, jag försöker i alla fall. Och du är? Albus Potter. Just det, Albus. Albus Potter. Så här är din pappa. Det är ganska häftigt va? Nej, egentligen inte. Delphi! Vi väljer inte vilka vi är släkt med. Amos är inte bara min patient utan även min farbror. Men visst är det svårt att leva med. Eller det var därför. Det var delvis därför jag tog jobbet här på Överflagget.
Delphi! Övre Flagley? Samt oss hålls här för gamla hälsor och trollkarlar. Kommer hälsa på någon gång om du vill. Delphi! Ja, fader. Låt mig presentera dig för en gång stora Harry Potter. Nu är en iskall ministerieman. Jag ska lämna er i fred om min fred är rätta ordet för det. Delphi, kan du köra ut mig i min rullstol? Ja, fader. Tredje året. Ett viktigt år. Jaha. Du kan väl försöka i alla fall. Vad vill du att jag ska göra? Använda magi för att bli populär? Eller trolla in mig i ett nytt elevhem? Eller bli bättre elev? Det ska bli bättre för oss båda. Nu måste jag gå, pappa. Ska jag träffa en kompis? Albus, jag har letat efter dig. Jag vill ju bara säga att det här är tredje året. Och jag är på ett nytt år. Och jag vill att vi ska bli vänner igen. Det hade ju varit vänner, Rose. Du var min bästa vän när jag var sex. Det var länge sedan. Har du hört ryktena? Ministeriet hade tydligen gjort en stor razzia. Med slagtaget en massa grejer. Bland annat en illegal tidvärde som dessutom var mycket bättre än alla tidigare. Min pappa var emot det, sägs det. En tidvändare? Har min pappa hittat en tidvändare? Ja, jag vet. Visst är det fantastiskt? Är du säker? Ja, absolut. Ja, jag måste gå nu, Rose. Albus. Vem har sagt att du måste prata med mig? Jo, det kan väl hända att din mamma, men det är bara för att hon är orolig för dig. Och jag tycker att... Lämna mig bara i fred, Rose. Det finns allt du behöver med, Albus. Scorpius! Albus, hej! Vad är det du luktar? Vad luktar? Det luktar som en blandning av färska blommor och färskt bröd. Fint bröd! Gott bröd! Bröd! Vad är det för fel bröd? Varför fel på bröd? Nej, men hur som helst, jag har letat efter dig överallt. Och nu hittar vi, tada! Ja, det är inte som att jag gömmer mig precis. Du vet att jag gillar att gå på tåget tidigt. Innan folk får att stirra, skrika efter mig, skriva Voldemorts son på min väska. Jag tröttar aldrig på det där. Okej. Hej. Brukar vi kramas? Har vi gjort det förut? Det har bara varit ett hemskt ting. Vad händer? Jag hinner inte förklara just nu. Vi måste skriva av tåget. Stopp. Ett förtrollat tåg i farten. Albus Severus Fott, jag gillar inte blicken du har i ögonen just nu. Okej. Fråga nummer ett. Vad vet du om turneringen i magisterkan? En frågesport! Okej. Så tre förkämpar från tre olika skolor tävlar i tre deltävlingar om en och samma pokal. Men vad är det med saken att göra? Du är verkligen en jättenörd, vet du det? Ja, det är klart. Okej, fråga nummer två. Varför inte turneringen i magisk trekamp är grund på 20 år? Okej, så. I sista deltagningen deltog din pappa och en kille som hette Cedric Diggory. Och de bestämde sig för att de skulle vinna tillsammans. Men det fanns en hake. Det visade sig att pokalen var en flyttnyckel och de transfererades till Voldemort som dödade Cedric. Bra. Fråga nummer tre. Hade Cedric att mördas? Lätt fråga, lätt svar, nej. Orden Voldemort uttalat var, döda den andre, reserven. Cedric dog på grund av att han var min pappa, som inte skulle bli rädda honom. Min pappa har gått massa misstag, jag har rättat till detta då. Jag har räddat Cedric, hjälp av en tidvändare. Stopp ett tag, av uppenbara skäl är jag inget större fan av tidvändare. Du vet allt det där med skicka min mamma till Voldemort. När Amy Stigley bad om tidvändaren, förnekade min pappa att det fanns. Han gör för en gammal man som bara älskade sin son. Och det gjorde han för han inte bryr sig. Alla säger hur modig min pappa är, fast han har gått massa misstag. Jag har rättat till ett av dem. Jag har räddat Cedric. Hörru, det låter helt sjukt. Är det något som har gått sönder i huvudet på dig? Jag är tvungen att göra det. Vi båda vet att det kommer skita sönder utan mig. Plus att jag gärna vill ha dig med. Ja, tack, men... Sluta tveka nu. Lita på mig bara. Nu är jag uppe på tågtaket, det går fort, det är läskigt, det här har varit fantastiskt. För jag känner att jag har lärt mig jättemycket om dig och kanske lite om mig också. Men alltså... Snart borde vi närma oss leda upp det, så blir en kort fotvandring till Sankt Ossal, sen fäck som trådföra. Hem, vadå för hem? Hörru, jag tycker att det är lika spännande som du att vara en rebell för första gången i mitt liv. Tågtak, ja för fan kul! Men nu... Vattnet borde vara en ytterst jetbesär, vi får ha vår uppdjupningsbesär, sitter fungerar. Albus, det är en dålig idé!
Är det? Ja! Vi kör ett nu, 3, 2, 1. Delphi, Scorpius, Delphi. Vad gör du här? Vi vill prata med Amos. Åh, vad roligt. Följ med här. Hej, Amos. Det är vad som gäller din son. Det som händer om han är extremt orättvisad. Som vi vill rätta till. Visst är det Diggory. Vi kan hjälpa er att få tillbaka er son. Min son var det bästa som någonsin hänt mig. Ni har rätt i att vara skriande orättvisa. Vad ska ni mena allvar? Vi menar dödligt allvar. Här kommer det bli farligt. Det vet vi. Jag är Delphi. Delphi, skulle du vilja följa med dem? Vad skulle göra er glad? Vi är beredda att riskera våra liv. Jag hoppas ni har förmågan. Det är ju hur Magnus kom till. Och hon skulle vara tidvändare och skulle vara trott på ministern. Ja. Vi knackar och kollar. Okej, men du gör det. Om oss. Jag tänkte att jag och Scorpius åker tillbaka till turneringen i Magnus trekan. Och där diskar vi Cedric till tävlingen. Då når han aldrig Voldemort. Men jag då? Jag vill inte att han ska åka till. Det kan bli svårt för dig att smälta in som elev. Med din ålder och så. Jaha. Tack. Tror du kan komma ut utan att någon ser dig? Ja visst. Lycka till. Vi klarade det! Vi är här, vi är faktiskt här! På Hogwarts och på turneringen i Magisk Trekamp på 1995! Vad coolt! Ja, wow! Men nu måste vi skynda! Vi har 5 minuter på oss innan vi förs tillbaka. Mina damer och herrar, flickor och pojkar, jag har den äran att presentera den största, den fantastiska, den enastående turneringen i Magisk Trekamp. Hogwarts, är ni med? Börjar, är ni med? Hovatån, är ni med? Viktor är en haj, naturligtvis. Fleur ser fantastisk ut. Och vår heroiska Harry har ätit järngräs. Smart. Och Cedric. Ja, Cedric är en sådan fri. Cedric använder en bubbelhuvudförtrollning för att glida genom sjön. Där är Cedric. Fram står vi nu. Åh nej! Vad är nu detta? Cedric Diggory flyter upp i vattnet. Kanske också ut ur tävlingen. Cedric Diggory håller på att förvandlas till ballong. Åh, mina damer och herrar. Ni skulle se Cedrics min nu. Det här är ren och skär förnedring. Vi har en förlorare! Mm.
Malfoy! Vad gör du här? För dels med mig tillbaka till skolhuset. Åh, fru Serafin, du måste hjälpa mig. Frun? Jag är professor Umbridge, rektor på din skola. Rektor? Men jag är rektor. Och bara för att du kommer från en fin familj betyder inte att du har rätt att skaka. Men du måste hjälpa mig. Din kille här måste ha försvunnit in i skogen eller någonting. Snälla, professor Umbridge, rektor Umbridge, det är en Hogwarts-elev, Albus Potter. Potter? Albus Potter? Det går ingen elev med det namnet här. Det var länge sedan gick Potter här. Och för den slutar illa. Potter vill knappast i frid. Snarare är ju vi förtvivlan. Är Harry Potter död? In med Bela! Har jag varit konstigt? Eller fanns det i smutskallet vi märkte? Potter tog fram 20 år sedan en misslig strid mot skolan. Han var en av Dumbledores terrorister som vi hjälper tillbaka på sidan på Hagrid. Följ med mig nu. Jag vet inte vad du håller på med, men du ryckte upp de motorerna och förstörde Voldemort-dagen. Voldemort-dagen? Skogus, som du vet kan alltid tycka att du har det som krävs för att bli perfekt. Nedblodig, naturlig ledartyp, en underbar idrottsman. Idrottsman? Du vill inte vara blygsam. Jag sätter på Quidditch-planen. Du briljerar. Du uppskattar av mig och lärarna. Jag har prisat dig med rapporter till varselagen. Ditt och mitt gemensamma arbete. Plocka ut amatörmässiga elever. Har gjort skolan till en tryggare, renare plats. Har du? För du beter dig konstigt. Känns det konstiga fixeringen vid synen på Hagrid. Och Potters död. Och Sirius Diggory. Finns det någonting att göra för att det ska bli själv igen? Nej, det var en tillfällig sinnesförvirring bara. Betrakta mig som återställd. Perfekt. För Voldemort och våldsamt mod. För Voldemort och våldsamt mod. Jag vill mena. För Voldemort, våldsamt mod. För Voldemort och våldsamt mod. Hej, Skorpionkungen. Mörkland för ikväll. Smutskall och lusk ska spillas. Hej, Skorpius. Hej. Vad är det där för skrik? Smutskallarna förstås. Ner i källaren. Det var ju din idé att tortera dem. Alltså, vad är det med dig då, Skorpius? Ja, i alla fall. För Voldemort och våldsamt mål. Du är lärare i den här världen. Och du är Hermione gömmer dig för dementorerna, för du är efterlyst. Ja, korrekt. Och du kommer med från en alternativ ny tid, när Voldemort är död. Freden är återställd och det är Harry Potter tillsammans med Dumbledores armé från sidan på Hogwarts. Ja, precis. Och vi måste hjälpa med att återfå den världen. Ni är faktiskt gifta och har två barn där. Också. Med hjälp av tidvännerna kan vi åka tillbaka till turneringen i Magisk Trekamp. Och vi kan förhindra att jag och Albus aldrig skämmer ut Cedric. Då blir han aldrig mobbad, han blir aldrig arg, han blir aldrig lättätare. Då vinner inte våld mot striden på Hogwarts. Ni vill väl leva i en värld och ondskan är utdöd? Gör man, det måste jag göra. Det är ut efter mig, Ron, jag älskar dig och det har jag alltid gjort. Du måste ge dig där, Ron! Stäng, mycket så att du stör allt rätta. Hogwarts, är ni med? Wormstein, är ni med? Bombatron, är ni med? Victor är fine, naturligtvis. Fleur ser fantastisk ut. Och vår heroiska Harry har ätit gällgräs. Smak. Och Cedric. Ja, Cedric är en från sådan fri. Cedric använder en bubbelhuvudförtrollning för att glida igenom sjön. Där är Cedric! Fram med staven nu! Nej! Jo, vad håller du på med? Nu är de där! Det här kan bli jämnt.
men än så länge leder Cedric. Cedric, så kom jag till en hemsk värld. Voldemort styrde. Det var ont överallt. Din pappa var död. Du fanns inte. Ron och Hermione var inte gifta. Smutsgallar torterades. Så jag var tvungen att åka tillbaka och ställa allt rätta. Vi kan inte leka med tiden. Jag kan bara tänka mig en tid utan mig alltså. Oj. Albus, är det okej? Pappa, mamma. Harry. Det är Harry Potter och Ginny och rektor för Fred McGonagall och pappa. Min pappa, hej pappa. Ni är här allihop. Ja, vi listade ut allt med tidvändare. Men hur? Det är du som återvänder på tiden, det är du som återvänder. Åh nej. Jag tappade bort den. Jag tappade bort tidvändaren. Så du tappade bort vad då? Kanske en enkel kompringo skulle funka? Nej, det är en sådan här sak om än en explosiv. Bombarda? Det skulle ju väcka alla i området. Men hörru du, det var bra att du gör om att tappat bort tidvänden där borta. Speciellt nu när jag vet hur illa det kan bli när hon leker med tiden. Vad är hon som styr? Usch! Ni två är helt underbara, vet ni det? Vad är det här? Jag tyckte att hon skulle komma. Så, vad händer? Vad står på? Vi kan inte rädda din kusin tyvärr. Världens Scorpius kom till en värld där Voldemort styr. Vi måste förstöra tidvändaren. Levde Voldemort? Gud, vad du gjorde. Ja. Men du, vilket fint märke? Va? Där bak i nacken. Är det vad ni mugglar icke-magiska människor kallar tatuering? Oh ja, det är ett varselöga. Fåglar som skriker när det väntas regn. Hon som tog hand om mig när jag var liten hade en sån. Simia Rowe. Hon var hemskt, men verkar påminna mig om att jag alltid kan skapa min egen framtid. Åh, vad coolt. Familia Rowe var faktiskt dödsätare. Kom, vi måste förstöra den. Vilken besvärj ska vi använda? Vi är tillbaka sidvändare nu! Va? Vad gör du här egentligen? Jag försöker rädda min kusin. I den andra världen kallade de henne varselögat. Varselögat. Jag tror jag gillar det faktiskt. Delphi? Hej Amos! Var är du min son Amos? Vi vet att du och Delphi använder honom för att försöka få tillbaka din son. Va? Jag har inte. Vem är Delphi? Din brorsdotter. Brorsdotter? Jag är faktiskt ensam barn. Vem är det Delphi egentligen? Du måste använda en konfundusbesvärjelse på. Hjärntvättat honom och fått honom att tro att han verkligen hade en brorsdotter. Jag var i hennes rum och hittade en profetia. Hon ska återinföra mörkret. Varselögat, Delphi är Voldemorts dotter. Va? Va? Hon är Voldemorts dotter. Hon tror att hon kan åka tillbaka i tiden och förhindras undergång. Genom att aldrig stöta på det som bebisar. Hon vill att hennes far ska härska. Om han aldrig hade träffat mig, hade han aldrig försvagat. Då hade han vunnit alla strider. Hade Voldemort en dotter? Och nu har hon våra söner. Herregud, vi måste hitta dem. Imorgon är dagen då dina föräldrar blir mördade, Harry. Imorgon är dagen då det händer. Vi behöver en tidvändare och det är snabbt. Var kan man hitta en sån? Alla är borta och förstörda för att hon ändå har alltså. Jag har en tidvändare, en äkta, gjord åt Malfoy i familjen utan 5 minuters gräns. Man kan stanna hur länge man vill. Draco, det är mycket, mycket olämpligt. Förstår inte du vilka faror du har? För en gång skulle jag jävligt tacksam att Draco är med och äger illegala saker. Vi åker dit kväll. Thank you.
Men hur? Vi gjorde ett litet besök i Delfis rum på Sankt Oswalds. Ni kan också komma som ni vill. Jaha. Vad är den där Delfi då? Och ni är någonstans. Jag tror att de försöker döda dig pappa. Innan Voldemort hinner träffas av sin egen förbannelse. När han försöker attackera dig. Det var väl det vi trodde. Vet ni vart hon är? Lite mer exakt. Mm. Hon lämnade oss och försvann. Jaha, okej. Okay. Vi behöver en plan. Någonstans för oss att vänta på henne. Men samtidigt bara säkra på att vi kan se henne när hon kommer. Kanske Sankt Jeromis kyrka? Ja, ja, jättebra. Ja, det blir jättebra. Men då går vi med. Vi kan vända tiden. Inte skynda på den här. Hon kommer när hon är redo. Det tar långt om tid. Om inte. Har du tänkt på så? Varför har du den här tiden? Just idag. För att det var då förändrade. Här är du 1 år och 3 månader gammal. Man hade kunnat döda dig vilken dag som helst under 1 år och 3 månaders tid. Varför just idag? Tänk om hon inte väntar på dig. Utan hon väntar på honom. Hon kanske istället för att döda dig ska försöka förhindra Voldemort från att ens ge sig på dig från början. Va? Ja, hon har valt den här tiden för att träffa sin pappa. Vara med honom. Hon vill äntligen träffa den far hon älskar. Voldemort problem börjar med att hon accepterar dig, men hon aldrig hade gjort det. Och att hon bara blivit till mäktigare. Vänta lite. Okej, okay, jag fattar det här. Vi ska alltså slåss för att skydda Voldemort. Ja, precis Ginny. Genialt. Alltså, rätta mig om jag vet, men i historieböckerna står inte väl någonting om hur eller när Voldemort dyker upp på Borgsalon. Ja, du har rätt. Jösses, vi står. Men okej, vi behöver en plan. Någon av oss skulle kunna få transfigurerat som Voldemort. Det starka häxorna som här. Jag tror vi kan klara det. Men ska få figurera som Voldemort då? Ja. Du är säker på att du klarar det här? Vi vet att det är bra. Det kommer gå bra. Och annars är ni här. Thank you.
lyckades vi! Ja, vi klarade det. Snabba! Vi måste rädda honom! Vi måste rädda Scorpius! Jag måste faktiskt fråga dig en sak. Ja visst, vad? Det kanske inte alls är på 100% fel. Men jag fick känslan av att du gillade Delphi. Va? Absolut inte. Men det finns någon annan jag gillar. Vem? Det är såklart. Den där kyssen då. Va? Vilka kyss? Pappa, pappa, vad är de här? Vad är de här? Lille! Lilla snabbt, du springer runt. Nej, utan gå lugnt, ta det lugnt. Ett steg i taget, titta på honom. Det är till och med titta till hans... Mamma, vad du ska ställa. Åh, oh, Jesus. Du har inte stängt på oss jättelänge. Men jag vill inte se. Det vill du visste. Vänd dig om. Absolut inte. Men det där är ingen vändning. Slå, vad är det för skorna för? Hon är...